där. Oavsett vilken religion man har eller vad man än tror på så är det ju förstås viktigt att samlas och hjälpa varandra i kristider. Välkommen ärkebiskop Antje Jackelén och Tack. Imam Nasir Ahmad Arif som är imam på Järvafältet i Stockholm. Vad innebär påskdagen för dig som kristen? Ja, det är ju den största högtiden på året. Det firar att Jesus gick vägen från liv till död och genom döden till nytt liv. Kristus är uppstånden. Mm. Ni firar ju inte påsk hos er. Vad kan man dra för paralleller? Vad gör ni för liknande saker? Självklart som muslim så firar jag inte påsk, men många i min omgivning firar ju det. Ja. Och vi har full förståelse för det, för jag har något liknande, om man kan säga så. Och det är ju bland annat att den här Pesach, som är sin del i judendom, judarna firar. Och det är ju för att Moses folk fick ju sin uttåg av slaveriet. Mm. Och det har vi något gemensamt i början av islamiska året, första månaden, tionde dagen Ashura. Där minns vi den dagen också. Mm. Så det är något som vi erkänner. Så har vi något gemensamt där på det sättet. Okay.